Varmt välkomna till Sam och Sebbe snackar och våra filmkarameller 2024. Precis som förra året så kommer vi göra det mest stereotypa en filmrecensionskanal kan göra, och det är att utnämna sina favoritfilmer över det gångna året. Så haka på. Gör det. Nu när 2024 snart är slut så kan vi konstatera att det här filmåret har varit ett ekonomiskt sett lite sämre filmår än året innan. Det har inte riktigt funnits några självklara blockbusters där ute. Förra året så hade vi massa Barbie, Oppenheimer, Super Mario Bros. Och det här året, ja. Om man kollar på topplistan då kan man se att 3 av de topp 4 mest inkomstbringande filmerna det här året har varit animerade filmer. När har det någonsin hänt förut? Och vi har märkt ett skifte på svensk streamingfilm. Det har ökat lite i kvalitet jämfört med svensk biofilm. Och för oss själva har det varit lite av ett stort år. Vi ökar i prenumeranter och det tackar vi för. Och det var i år som vi började med någonting nytt. Nämligen kultigration. Vilket vi har pratat om jättelänge. Sedan starten. Och det går ju ut på att Sam här, han får se svensk film som han aldrig har sett. Som jag är mer eller mindre uppväxt med. Ja, jag måste erkänna att jag är väldigt glad över att vi har startat här. För det är så himla kul att kolla på de här gamla filmerna. Och jag menar, vi får ju väldigt mycket rekommendationer från folk där ute. De vill verkligen att vi ska recensera ditten och datten. Men vi har ju vårt koncept klart här. Det ska vara streaming eller bioaktuellt. Eller då just sådana här filmer som Sebbe är uppvuxen med. Som jag har missat. Och att jag får se dem nu och säga vad jag tycker, det är bara jättekul. Men när det kommer till våra filmkarameller så kommer det vara precis som förra året. Vi har inte sagt någonting till varandra om vilka filmer vi tycker mest om, och vi kommer göra som så att vi kommer dela in de här i kategorier. En skillnad jämfört med förra året är att vi kommer lägga till en kategori det här året, och det är thrillers. För förra året så fanns det typ ingenting i den kategorin att prata om. Ja, men jag hade det mycket svårare år att välja. Inte för att det var fler alternativ och oj, vad ska jag välja för något? Jag tycker inte det har varit ett klockrent filmår. Nej. Det jag säger nu handlar inte om det jag älskade absolut mest, utan mer som av allt vi har recenserat och sett i år så är det här favoriten. Sen bör man ju tillägga att de här filmerna vi har valt, det är filmer som vi har sett i år. De kan ha kommit ut förra året, i slutet på förra året, men vi har sett de här i år och recenserat dem. Det är lustigt med den här kategorin. Alltså, vi har redan nämnt att 3 av 4 av de toppfilmerna i världen var animerade filmer. Men för mig känns det som att det är ett animationsår som var rätt dåligt. Jag tycker att det var rätt svårt att välja den här kategorin. Nej, jag hade jättesvårt, för jag var inte jätteöverförtjust. Förra året så fanns det 2 klockrena filmer som det får ni titta efter vad vi tyckte. Men i år, jag var så här, jaha. Ja, exakt, verkligen. Det tog en stund för mig att välja. Men till slut så kom jag fram till en favorit. Och för mig så blev det Transformers 1. Mitt inre barn blev tillfredsställt för en gångs skull. Och jag tyckte att det var ett härligt äventyr. Samma här. Det blev Transformers 1 för mig också. Inte för att det var en superfavorit, men det är någonstans här, jag gör det här för lill Sebbe. Ja, exakt. Komedi. Vad har fått oss att skratta i år? En lite så här, jaha, den här kom från ingenstans. Och det är en person som kommer bli typ störst i Hollywood som har huvudrollen. Jag lägger min röst på Hitman. Blev lite förvånad faktiskt över att jag tyckte om det så mycket som jag gjorde. Men samtidigt har det inte kommit supermycket komedier i år heller. Ingen sån här wow, den här måste ni se, men min favorit i år. Jag hade Hitman länge som min nummer 1. Det blev lite mer komplicerat än vad det skulle egentligen vara i den här kategorin. Många filmer kan ju placeras in i många olika kategorier egentligen. För mig så valde jag då en film som skulle kunna placeras i andra kategorier också, men som fick mig att skratta. Och min favorit i år blev Saltburn faktiskt. Okay. En streamingfilm som det blev mycket snack om rent sociala mediemässigt, men som jag tror gemene man kanske har missat. Och det är verkligen en rekommendation från min sida. I actionkategorin så var mitt val rätt självklart. Visst, det är en film som skulle kunna sättas in i andra kategorier också. Men först och främst så är det ju en actionfilm. Och den är storslagen, bombastisk och
freaking episk och det är Dune Part 2. Fan vad jag gillade den här filmen. Ja, det stod mellan den här och Kingdom of the Planet of the Apes. Och sen hade jag typ glömt att Dune 2 var från i år. Bara, just det, Dune, det var ju den jag skulle säga. Jag vet inte varför man glömmer den. Nej. Men den är fucking episk. Det är den. Shoutout till Gladiator 2. Ja, skräck överraskar. En film som faktiskt är väldigt bra och väldigt äcklig är The Substance. Förvånar mig inte dugg att du valde den filmen. Jag tyckte den var fantastisk, och det som jag tycker är fantastiskt är att de har lagt ner så mycket tid, energi och kärlek på en film, och äckel. Den här filmen hade klarat sig helt utan äckel, för den är liksom spännande och intressant nog, men fan, det är kul med äckel ibland också, och det är kul att den här når ut till en större publik. När det gäller skräck för mig, alltså jag menar, ni som har följt oss vet ju att jag inte har varit en skräckfantast tidigare, men den här kanalen har ju gjort mig mer till en skräckfantast. Och det var intressant att sitta och kolla på alla de skräckfilmer vi har recenserat och välja någon film som jag ser som en favorit. Substance i all ära. Jag har tyvärr inte valt den filmen. Nej. För att den filmen jag har valt, det är en nordisk film. Och det är hanteringen av odöda. Jag tycker att den filmen gav mig en upplevelse som jag aldrig varit med om tidigare. Och jag är så himla glad över att det skedde i Norden. Från Norden. Från en svensk bok till råga på allt. Så att det är min rekommendation. Och sorry John. I got your back, John. Och då kommer vi till vår nya kategori, thrillers. Någonting som inte vi hade någonting av förra året. Nej. Men det här året har vi en del att välja på, vilket jag blir väldigt glad för. För att thrillers som genre är ju väldigt kul att titta på. Och min favorit det här året blev Speak No Evil. Jag såg aldrig den danska originalversionen, utan jag såg bara den amerikanska. Och av det jag såg så var jag väldigt underhållen och jag tyckte den var väldigt spännande och med starka skådespelarprestationer. Thriller blev lite svårt för mig för att det kan liksom vara mer åt skräckhållet och det kan vara mer åt dramahållet. Du ser det mer som en komedi, men jag ser det mer som en thriller. Men det måste gå till Saltburn. Den lämnade ett impact på mig. Jag tänker fortfarande på många av de här scenerna. Och visst, det är komiskt. Jag garvar en hel del åt den. Även de delarna som ska liksom vara läskiga. Men fan, den filmen gjorde avtryck på mig alltså. Och det säger en hel del om att vi har valt den i 2 olika kategorier som favoritfilmer. Snacka om rekommendation. Ja, verkligen. Då kommer vi till den avslutande kategorin, drama. Vad jag älskar drama. Så jag är jättenyfiken på vad du har valt. Jag valde den här filmen mycket för att jag är intresserad av att se den igen. Jag vill att fler ska se den här, för varenda person jag har pratat med har sagt att jag aldrig hört talas om den. Vad handlar den om? Och så försöker jag berätta vad den handlar om. Och folk blir ju, okej, vad fan ska jag se den för? Det handlar om en mamma i en soffa. Men den handlar om så otroligt mycket mer. Och jag tror inte ens folk förstår hälften av vad den handlar om. Nej. Jag pratar såklart om Mother Couch. En otroligt bra regidebut från en svensk regissör. Absurd jävla film alltså. Jag älskar ju sånt. Ja, du älskar ju sånt. Alltså, vi borde nästan ha en kategori för sådana filmer. Men det görs inte tillräckligt många för att de ska ha egna kategorier. Och det är jag lite tacksam för. Har du någon aning om vad jag skulle valt i den här kategorin? Nej. Vi kan komma tillbaka till det du pratade om. För jag menar, drama är ju... Det är ju många saker som kan klassificeras som draman. Men om vi kommer tillbaka till det här lite mer absurda som du har redan tagit upp, så har jag också valt en lite mer absurd film. En film som faktiskt lärde mig någonting, och det är ovanligt. Jag tycker om att lära mig nya saker och få nya perspektiv på saker och ting. Och filmen jag har valt, framförallt skulle jag säga just på grund av att jag är en pappa till en dotter, så blev det filmen Poor Things. Den gav mig nya ögon på vad en kvinna kanske behöver gå igenom i livet och gav mig nya ögon på mitt föräldraskap. Ja, Poor Things är en väldigt bra film. Ja. Och den skulle säkert hamna på någon av de här listorna. Alltså, den är värd att se. Ja. Absolut. En sista kategori som vi inte ska behöva prata om egentligen. Men jag vill bara göra en shoutout till filmen Jakt. Apropå absurditet. Det finns faktiskt bra svensk film. Och jag tycker den är liksom värd att ta en titt på.
Och i slutet på filmkarameller så pratar vi självklart om vad som kommer hända nästa år. Och 2025 verkar ju bli ett väldigt intressant filmår. Jag tror framförallt intäktsmässigt så kommer det bli ett mycket bättre år än det här året som vi har haft. Jag menar, lyssna bara på den här listan. Captain America Brave New World, Nosferatu, Bridget Jones, Mad About the Boy, Snow White, Thunderbolts, Jurassic World Rebirth, How to Train Your Dragon, alltså då den otecknade versionen, Constantine 2, Tron 3, Mission Impossible, The Final Reckoning, Avatar, Fire and Ash, Superman Legacy, Fantastic Four. Det är en gedigen jävla lista. Och det kan vara väldigt svårt att välja vilken film man ser mest fram emot. Och vi har ju precis som förra året frågat er vilken film ni ser mest fram emot nästa år. Och svaret från våra tittare blev Avatar, Fire and Ash. Vilket inte är så konstigt. Men då kommer vi fram till de filmerna som du och jag ser mest fram emot nästa år. Ärligt så är det så här, det är inte jättemånga av de här som jag blir så här, wow. Det är storfilmer, absolut. Om jag ska välja någon som jag tror jag kommer få min häftigaste bioupplevelse så tror jag det blir Mission Impossible. Men jag tror att den som kommer göra mig liksom rätt så glad är Superman. Och jag vet inte hur mycket jag gått in på liksom hur mycket mitt filmtittande eller mitt intresse för filmer har formats av Superman från 1978. Men det är otroligt mycket. Den filmen gav mig helt nya ögon för film och framförallt superhjältefilm. Vilket hopp en superhjältefilm kan inbringa i den som tittar. Och för en gångs skull, nu kom ju precis trailern för nya Superman Legacy. Och den gav mig någon form av känsla som liknade den som när jag var liten. Och jag tror att James Gunn är lite likadan. Så att det här är en person som är ett otroligt stort fan. Och jag tror, från det jag ser från trailern, att James Gunn, han kommer knock it out of the park den här gången. Alltså, den här filmen kommer nog bli riktigt, riktigt framgångsrik. Och ge mig kärlek, glädje och hopp om framtiden igen. Så om ni inte förstod det så är det min favorit. Det jag ser mest fram emot nästa år. Jaha. Och ett stort tack till alla prenumeranter och tittare och likare där ute. Det är fantastiskt att se hur ni ökar och blir fler och fler och hur ni kommenterar även om ni inte tycker likadant. Och det är jättebra att ni inte gör det. Kom igen, skriv för Guds skull. Det är jättekul när vi ser vad ni kommenterar. Ja, vi försöker kommentera allt ni skriver och om det inte vi kommenterar det så kanske det är någon annan följare som kommenterar det ni skriver. Och vi vill ju att det ska skapas en dialog kring film. Man ska diskutera, man ska reflektera. Det är därför vi gör det här. Ja. Det är det som är kul med det. Så fortsätt likea, göra allt det som Sebbe sa. Men framförallt, ni får väldigt gärna dela till andra människor. För att det finns inte så många kanaler som vår kanal i Sverige. Och ja, det kanske gör oss lite speciella. Om ni gillar det vi gör så sprid gärna ordet. Men innan ni gör det så får ni som inte redan har tryckt på prenumerera, trycka på prenumerera. Och tack igen för att ni tittade och vi ser fram emot att snacka massa film med er framöver.